Hej, mitt namn är Patrik Centervall och jag hade tänkt att under en serie filmer prata om svensk fantasy. Det har ju ändå hänt någonting med utgivningen av svensk fantasylitteratur de senaste 10-15 åren och jag hade tänkt att det skulle vara intressant att göra en djupdykning ner i det. Men vem är jag och vad kan jag ha att säga om ämnet? Jag är en läsare, en entusiast som har älskat de fantastiska genrerna science fiction, fantasy och skräck sedan barnsben. Det började väl med att min far brukade läsa högt för mig och min bror och han läste då klassiska äventyrsböcker. Huckleberry Finn, De tre musketörerna, Skattkammarön och liknande historier. Och därifrån var det inte ett så långt steg för mig att ta att gå in i den magiska garderoben när jag själv började läsa böcker på egen hand. Och som jag sa garderoben så förstår ni naturligtvis att Narnia-böckerna av C.S. Lewis fanns bland dem som jag läste. Men det kan också nämna Susan Coopers En ring av järn och Lloyd Alexanders Prydain-serie. Men det kanske som verkligen fick mig att bli fantasyläsare, det var en tecknad film. En film baserad på en bok. En mycket frustrerande film eftersom den slutade mitt i när det var som mest spännande. Jag tänker naturligtvis på Ralph Bakshis tecknade version av Lord of the Rings och jag var väl ungefär 12 år tror jag när jag såg den, kanske 11. Och vi hade en serietidningsversion hemma, bitvis ganska fin tecknad, men som fortsätter lite längre än filmerna men fortfarande slutar ungefär halvvägs in i The Two Towers. Min bror, som är 4 år äldre, hade böckerna. Han hade Ave Gevers klassiska, fina pocketutgåva. Jag tittade på dem många gånger och tyckte att de är så otroligt tjocka. Det här kan väl inte jag som 12-åring läsa. Särskilt inte när man öppnade böckerna och ser hur liten text det är. Men nyfikenheten tog lyckligtvis över och jag läste dem och var fast helt enkelt i fantasyträsket. Och det är jag väldigt glad för. Sen dessutom så blev jag ungefär den här vevan, kanske något senare, introducerad för rollspelet Drakar och Demoner. Och sen dess har jag ju verkligen varit en fantasyentusiast. Jag har varit, är lite grann, aktiv inom svensk fandom. Värt att nämna här är kanske att jag har varit ordförande för Göteborgs Tolkien-sällskap Mittlond, eller Regent som det heter när vi går in i Tolkiens Midgård i de här föreningarna. Jag skriver också, får jag väl erkänna. Jag har gett ut 2 stycken novellsamlingar på Undren Tide förlag. De ser ut så här, dessa 2 böcker. Och jag har nu en fantasyroman på gång som ges ut på samma förlag i april i år 2018. Men jag tänker inte prata särskilt mycket om mina egna böcker utan istället prata om andras böcker. Och kanske ska jag börja med att ha klart grepp om vad jag pratar om när jag pratar om fantasy. Fantasy är väl primärt litteratur i vilken det kan finnas varelser eller miljöer, företeelser eller naturlagar som är skilda från vår värld, från det vi känner, från verkligheten helt enkelt. Men de här företeelserna, vad det nu är, de måste ju vara förutsättningar att de måste vara konsekvent genomfört och fungera i den här skapande världen. Tolkien uttrycker det väldigt bra i sin essä om sagor, att om solen är blå så måste du veta vilken färg det är på världen. Hur ser gräset ut när det är blått solsken till exempel? Oftast så utspelar sig ju fantasy i en fiktiv sekundärvärld. En värld som man tar del av, går in i genom boken eller för den sakens skull filmen. Och i en värld där allt som beskrivs är sant inom den världen. Och där allting då måste fungera och hänga ihop genom den världens logik. Mest klassiska exemplet är ju naturligtvis Tolkiens Midgård här. Men sen har vi också fantasy som är mer eller mindre en variant av vår egen värld, av den världen som vi lever och befinner oss i, men med inslag som man kanske
kan beskrivas som övernaturliga eller annorlunda på något sätt. Exempelvis så kan ju vara en version av vår värld där gudar som inte längre dyrkas bor och verkar i USA. Neil Gaimans American God. Eller en värld där det finns trollkarlar och även trollkarsskolor. Harry Potter, naturligtvis. Ibland gör man här en uppdelning mellan high fantasy och low fantasy. Det finns väldigt sällan som det används svenska begrepp, får jag väl säga. Pratar också kanske ibland om urban fantasy skulle man kunna säga på svenska. Om epic fantasy, det vill säga de här bokserierna som är väldigt, väldigt långa och innehåller något form av uppdrag. Det är inte omöjligt att det är världen som ska räddas. Jag tänker inte göra speciellt många djupdykningar i de olika varianterna, utan jag kommer prata om fantasy som ett helhetsbegrepp. Men det betyder också att det blir olika varianter av fantasy som jag kommer prata om. Och svensk fantasy är ju naturligtvis, är ju som jag sa, ämnet. Och det, med det så räknar jag bort översatt litteratur. Naturligtvis kommer jag nämna lite översatt litteratur, för det kan behövas i kontexten. Men det jag framförallt handlar om är litteratur som är skriven på svenska. Och med den här lilla distinktionen så inkluderar vi naturligtvis författare som kommer från vårt grannland på andra sidan Östersjön. För det finns ju en fin tradition med många väldigt begåvade finlandssvenska författare. Och det vore ju synd att missa dem. Och varför vill jag då prata om det här? Ja, jag var ju inne på det precis i början. Det har hänt någonting under de senaste åren. Det har kommit mycket mer fantasy-litteratur och fantasy har väl kanske börjat bli lite mer accepterad hos gemene man och även hos kritiker. Men lite bara. Och jag tycker det skulle vara intressant att undersöka, att resonera och prata kring det. Och jag hoppas att ni också ska tycka att det var intressant att lyssna på mig när jag resonerar kring detta. Jag ska försöka hålla varje avsnitt någorlunda kort, förhoppningsvis inte mer än 10 minuter per avsnitt, så att ni orkar lyssna på mitt svammel. Men det var allt för den här gången. Nästa gång ska jag prata lite grann om svensk fantasys historia och var vi är idag och hur vi har kommit dit. Tack så mycket för att du tittade, kära fantasyvän.